På södra sidan om koret i Igelösa kyrka finns det Gyllenkrogska gravkoret, som egentligen är två gravkor. Men det undre, den så kallade Danska graven är sedan 1906 tömd på sitt innehåll. Det är tio kistor som enligt en beskrivning fanns där slängdes då ut båda av kyrkans dåvarande Patronus, ägaren till svenstorp, något som skapade stora rubriker i landets tidningar. Till skillnad från de danska slottsherrarna har den första Axel Gyllenkrok som avled här 1730 fått ligga kvar i sin sarkofag i det övre gravkoret bredvid sin fru Maria Hegart. Slottet Svänstorp tillhörde henne innan giftet med Axel. Hon hade ärvt efter sin far, handlaren Peter Hegart från Malmö. Hon hade varit gift två gånger tidigare, först med Hack Persson därefter med Joshua Stjernblad vars stora epitafium hänger på väggen i kyrkans långhus. Det var också hon som efter Axels död 1730 lät restaurera kyrkan bland annat med ny altaruppsats och ny predikstol, som bägge finns kvar än idag. Det var under Marias långa tid som enka, hon dog först 1753, 23 år efter sin make Axel som Svenstorps instiftades som fideikommiss. Maria Hegart Gyllenkrok var för övrigt även värdinna för Carl von Linné i samband med hans skånska resa 1749. Maria Hegarts make Axel Gyllenkrok växte upp i Åbo, där hans far tjänstgjorde som assessor i hovrätten. Finland var ju då en del av det svenska riket. Efter avslutad skolgång flyttade Axel Gyllenkrok till Stockholm, där han 1683 skrev in sig som menig vid Livgardet, varefter han bedrev studier i ritning och matematik vid Fortifikationskontoret. Senare kom han under tre år att tjäna som kapten i den franska armén och deltog då i flera belägringar och slag. Efter hemkomsten befodrade Saxel Gyllenkrok till kapten även här i Sverige och deltog sedan i slaget vid Narva, där han blev illa sårad. Svårt sårad blev han också vid övergången av Dyna. Gyllenkrok deltog också i Karl XIIs fälttåg i Ukraina, togs till fånga 1709 och tillbringade många år i fångenskap i Sibirien. Kolden XII var tämligen egensinnig och lyssnade inte gärna på goda råd, för hade kungen lyssnat på Axel Gyllenkrok hade kriget slutat annorlunda. I vart fall enligt vad Gyllenkrok ofta och gärna förklarade för alla som ville lyssna, och även för de som inte ville höra på. Omgivningen tröttnade och började förtala honom. Men det finns dokumenterat att under själva fälttåget hade Kolden XII stort förtroende för Gyllenkrok och frågade honom ofta till råds. Och stort förtroende hade Axel Gyllenkrog fortfarande hos den nya regenten när han i maj 1722 återkom till Sverige. Han utnämndes då till generallöjtnant och blev året efter landshövding i Göteborgs och Bohuslän samt överkommandant över länets fästningar. 1727, tre år före sin död upphöjdes han till friherre.